Jag gick upp 3 i morse, så jag har inte riktigt hunnit komma in i partystämningen ännu. Vilka är dina förväntningar på världens fest? Framförallt träffa jättemycket folk och se hur Malmöborna tar emot oss. Det ska bli spännande, tycker jag, vad som händer på stan när vi är där. Men annars så är det just det här med att träffa människor som brinner för internationella frågor i alla möjliga åldrar och i alla möjliga olika sammanhang. Och förhoppningsvis också lära sig lite nya sammanhang, alltså få nya perspektiv på saker. Ja, jag tror att det är viktigt att kyrkan syns så här, att vi, just att vi är många och att vi är på gott humör och att vi vill någonting med de här dagarna. Det är ju 3 dagars fest det här. Har du själv kommit in i feststämning? Ja, det har jag. Bara en sån sak att var man än går på stan så ser man människorna med de här gröna väskorna och man hejar på varandra. Det är underbart. Det är jättebra. Jag tycker det är en fantastisk mötesplats för alla de som har intresse i de internationella frågorna i Svenska kyrkan. Och sen så tycker jag det är roligt att vi syns och tar plats i stadsrummet. Vad tar du med dig från Malmö? Ja, jag tar med mig de glada mötena och en påfyllnad, skulle jag säga, av ny inspiration för arbetet hemma i södra Stockholm på olika plan. Thank you.
jag bär med mig att att vi, kyrkan är en viktig kraft i samhället som kan förändra och att vi var och en kan göra vårt lilla för att göra världen bättre. Och det är någonting gott och positivt. Vi behöver förändringskraft för att skapa en bättre värld.